Hur högt ovanför marken är draken? Figuren är inte skalenlig. Den här delen av höjden, den kan jag räkna ut med hjälp av den här triangeln. Och sedan får jag lägga till 1,5 meter. Så om jag kallar den delen av höjden för x, så ser jag här att den här vinkeln, det är den motstående kateten som jag har här och hypotenusan där. Så då kan jag använda mig av sinus. Och sinus 42 grader är lika med x genom 50. Sedan multiplicerar jag med 50 på båda sidor. Så får jag 50 sin 42 grader är lika med x på det sättet. Och så slår jag det. 50 sin 42. Och då får jag det till 33,45. Alltså jag får att x är ungefär 33,5. Och höjden då, det är detsamma som den här delen då. 33,5 plus 1,5. 33,5, 34,5, 35. Så svar. Draken befinner sig ...35 meter... upp i luften. Sådär.